God eftermiddag alle sammen. Ja, for dere vet vel at et eftermiddagsmøte kan være både det ene og det andre. Jeg kan kanskje til tider være enig med Emanuel Minos. Han sa gjerne om eftermiddagsmøter at det var potetmøter. Jeg husker en gang han sa det, og da sa jeg til Emanuel etterpå at ja, sa jeg, men hvordan hadde den norske husholdningen sett ut uten poteter? Du vet, den glir inn i alle sammenhenger. Sånn skulle det bli en sånn en potetpreken dere får i ettermiddag, så får dere bare gjemme den til neste lunsj. Kjære Magnus, takk for invitasjonen. Jeg har gledet meg. Det er en stund siden jeg har vært her nå. Så nå gleder jeg meg virkelig til å dele disse dagene med dere her på dette stedet. Her er det godt å være. God mat. Godt fellesskap. Gode brødre. Tenk hvor rike vi er. Tenk så rike vi er, som får dele dette himmelske fellesskapet sammen. Strålende, vidunderlig. Så hjertelig takk for velkomsthilsningen. I fjor sommer så tok jeg en bestemmelse. Jeg snakket litt med kona, med barna våre, familien vår. Og så sa jeg at nå er det på tide at jeg kaster inn håndkle. Nå er jeg vel blitt så gammel og opp i året at nå er det på tide å legge ned. Jeg var ikke god helsemessig og sleit litt både med psyken og med kroppen. Og det var vel gjerne det som gjorde utslaget av at jeg tok en bestemmelse om å takke for meg som predikant. Så gikk det en tid. Og så tok jeg en angrepille. For jeg begynte å tenke på Moses. Han var jo 80 år når han først skikkelig satte i gang og begynte. Og det var jo der jeg var i fjor. En 80 års gammel predikant. Jeg kan nok ikke si som en kollega av meg sa for en del år siden. Jeg har aldri vært bedre som predikant enn nå, sa han. Det var på hans 80-årsdag. Det var vel kanskje å overdrive litt, men du sitter nå inne med en del både erfaringer og opplevelser og lys i Guds ord som kanskje noen etter det trenger. Det er bare sånn det er. Når jeg bestemte meg for å fortsette enda litt til som arbeider i Guds vingård, så tenkte jeg egentlig, ja, jeg tenkte vel egentlig litt høyt da, for til neste år, i 2020, så er det faktisk 70 år siden første gang jeg var aventert som predikant.
Da var jeg 12 år. Og det var i Fredrikstad. I Blåkors i Fredrikstad. Og jeg var så liten egentlig av vekst akkurat i de årene. At de måtte ha ei, jeg går ut fra det var ei bruskasse og ikke ei ølkasse, for det har de vel ikke i Blåkors. Så jeg tror det var ei bruskasse de måtte ha foran prekestolen, så jeg kunne nå opp over og inn i mikrofonen. Jeg husker faktisk fremdeles hva jeg prekte om. Og jeg så litt på den prekene her for noen dager siden og tenkte at du Frank, den kan du faktisk holde i dag. For jeg talte den gangen om disiplene som var ute og fiska og la til land og skylla garna. Og jeg husker særlig jeg understreket det at det er viktig for oss som kristne å skylle garna, så det ikke setter seg fast så mange uhumskheter der, at vi skremmer fisken i stedet for å lokke den inn og fange den til velsignelse for oss. Jeg satte navn på alt det der kan jeg huske, så jeg skal ikke belaste dere med det i ettermiddag, men det er rart med det. Jo gamlere du blir, jo lengre tilbake husker du. Det er verre med dette korttidsminnet. Jeg får si som Hans Svartdal så ofte sa det. Det er tre ting, sa han, som jeg ikke kan holde styr på. Det er ansikter, det husker jeg ikke. Og så husker jeg ikke navn. Det husker jeg ikke. Og det tredje, ja, det husker jeg ikke, sant? Og det er vel gjerne ofte som det blir. Men det som hører Guds rike til, bibelordet, tekstene, det du har holdt på med så godt som i hele ditt liv, det sitter der. Det sitter der. Så jeg har litt sånn på spøk sagt til kona mi at hvis jeg står på prekestolen og kikker ned på deg og spør, har ikke vi treffet hverandre før? Så må du si ifra at nå tenker jeg det er best du stopper. For nå har vi vært gift i over 60 år. Og det er flott. Tenk å få leve sammen som ektefolk i så mange år. Det er et takkeemne, og det skal vi takke Herren for. Jeg var veldig i tvil i formiddag om jeg skulle forandre på hele prekena mi. Når Torstein talte i formiddag, så var han innom Emmausvandrerne. En spennende historie. Det er jo litt uenighet blant de såkalte lærde hvem det var. Vi vet hvem den ene var. Han kjenner vi til med navn. Men den andre er litt sånn uklar. Noen mener det er en av vennene og brødrene til den første, og noen mener det er kona, og ja, det er en del teorier om det der. Vi vet at dette ekteparet, det var i Jerusalem, for kona var jo til stede på Golgata når Jesus døde, sammen med noen andre kvinner. Det står det om i Guds ord. Men når jeg begynte å tenke på Emmausvandrerne, og Torstein sa det han sa, så sa jeg til meg selv, det er i grunnen underlig.
För när de Emmausvandrarna såg Jesus, så såg de han inte. Men när han blev borta och de inte såg han, då såg de han. Så när det Guds rike, plötsligt så går lyset upp och du känner, där var han. Det är inte alltid vi ser han där och då. Men han är till stede. Han passar på både dig och mig till alla tider. Tema jag kommer till att ta för mig både i eftermiddag och i söndags förmiddagsmöte är ett spännande tema, intressant tema, och det är ett nödvändigt tema. Jag hade tänkt att si lite om Guds menighet. Vad är Guds menighet? Det är mycket mer än en organisation. Det är en organism. Guds menighet är något av det mest värdefullaste som finns i denna världen. Och stifteren av denna menigheten är inte varken T.B. Barrat eller andra stora, präktiga förkännare. Stifteren är mästaren själv. Det är han som är menighetens herre och menighetens hode. Vi ska slå på starta med Efesierbrevet 5. Dere känner detta bibelord allesammen. Men jag har lust att läsa det som ett utgångsord. Efesierbrevet, det femte kapitlet från det 25:e verset. Hör nu, kära bröder. Dere män, älsk dere systrar like som Kristus älsket menigheten och gav sig själv för den, för att helige den i det han renset den vid vannbadet i ordet, för att han själv kunde framställa menigheten för sig i härlighet och helighet utan plätt eller rynke eller noe sådant, men att den kunde vara hellig och ulastelig. Här tar Paulus för sig menigheten i fortid, i nåtid och i framtid. Han säger Kristus älsket menigheten. Var det bara Torstein som sa tack och lov? Kristus älsket menigheten. Hur högt älsket han menigheten? Han älsket den som att den skulle komma från mörke och in i Guds underfulla ljus. Han älskade så han döde för Guds menighet. Han älskade den och han helliget den. Och det håller han på med ända. När Odny och jag körte nedover eller hit från Kristiansand igår, så stod det plötsligt ett skilt vid vägen. Arbete pågår. Och då tänkte jag, ja, amen. Arbete med Guds menighet
pågår fra himlen. Og Guds arbeide pågår også ved den enkelte av oss. Han er ikke ferdig med oss. Det er i grunn litt underlig forresten, når det gjelder dette med hellighet og helliggjørelse, for Bibelen sier, dere er hellige. Helliggjør dere. Underlig. Dere er hellige. Og allikevel så skal vi helliggjøre oss. Det er et pågående, indre, fortsettende verk. Og jeg tror ikke vi blir ferdig med den biten før vi hjemme. Men da skal vi se hva han har gjort. Tenk, vi skal bli lik han. Det har jeg liksom ikke begrep i hodet mitt på å forstå. Tenk å bli lik han. Men det står det. En dag skal han holde utstilling i himlen. Halleluja! For en kunstner! For et fantastisk verk han må ha gjort og gjør og kommer til å fortsette å gjøre med både deg og meg og hele Guds menighet. Det kan se litt vanskelig ut underveis. Vi har vel opplevd det. Vi synger jo i en sang at menigheten er jordens største under. Og det er sant. Men jeg kan sannelig forstå forstanderen også, som sa menigheten er Guds største plunder. Det kan røyne på iblant, men det har noe med at skal vi bli dannet og formet lik Jesus, så er det mange ting han må rydde opp i, og som han vet at du og jeg ikke klarer å ordne opp i selv. Når det gjelder Guds menighet, så kunne jeg selvfølgelig ta mange innfallsvinkler. Jeg kunne ha talt om den universale menigheten på den ene siden, og jeg kunne ha talt om den lokale menigheten på den andre siden. Når det gjelder den universale menighet, så sier Guds ord med all ønskelig klarhet, dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Den er sikret. Halleluja. Men vi vet jo at menigheter på lokale steder kan dø ut. Det har vi mange eksempler på, dessverre. Bare her i vårt eget land, det står tomme bedehus overalt. Det er et skrikende behov. Og må Herren hjelpe oss så det gror nye forkynnere og inspirerte mennesker fram etter oss som kan innta nytt land. Det er viktig. Viktig. Du vet, det står noe om at lysestaken kan bli flyttet. Og et rike, sa Jesus ved en anledning når de kritiserte han for helbredelse av den besatte, så sa de, det er ved Belzebul, de onde ånders fyrste, han har drevet de onde ånder ut. Så sa Jesus, det faller på sin egen urimelighet. Et rike kan ikke bli bestående om det kommer i strid med seg selv. Og sånn er det med Guds menighet, og det vet Satan. Hørte du det? Djevelen vet at kommer Guds menighet i strid med seg selv, så kan den ikke komme til å bli bestående. Den vil komme til å dø og bli borte. Hvis jeg skulle sette en overskrift over det tema som jeg kommer til å preke om i ettermiddag og i
söndagsmöte, så kunde jag gott tänka mig överskriften menigheten, bilder från det nya testamentet. För hela det nya testamentet är full av bilder och exempel på vad Guds menighet är. Du vet, ett kärt barn har många namn. Och så är det med Guds menighet också. Bildebruken på menigheten i det nya testamentet är farverikt och flott. Vi ska ta, det är flera, vet du. Den är som ett andligt hus. Den är som ett legeme med många lemmar. Den är som en guldlysestake. Den är som en familje. Den är som en fåreflock, ledet av herden. Den är, och jag tänkte på det i förmiddag när vår syster inledde möte för oss. Den är som brud och brudgum. Det är flott. Du vet, bruden har tre tidsepoker. Jag vet inte om jag når ditt på söndag, men idag är bruden trolovet. Och när trolovelsestiden är över för Guds menighet, så blir vi brud. Halleluja. Och när brudefeiringen är över, så blir vi lammets systre. Fantastiskt. Det ligger noe här och väntar på oss, vänner. Vi är åndelige nomader på vägen till ett härligt mål. Och jag har bestämt mig för att dit ska jag nå. Men vi ska starta med att menigheten är ett åndeligt hus, en åndelig byggning. Och då kan vi ju slå upp i 1 Peter 2. Det är också ett bibelord som jag är säker på att ni känner, de allra flesta. 1 Peter 2, 4, 5. Kom till han, den levande sten, som väl blev förkastet av människor men är utvalt och kostlig för Gud. Och bli också dere uppbyggt som levande stenar till ett andligt hus, till ett heligt prästerskap, till att frembära andliga offer som täckes Gud vid vår Herre Jesus Kristus. Menigheten är ett andligt hus, ett andligt tempel. Och i detta andliga hus eller andliga tempel så är det vissa principer som går igen. Det är väldigt viktigt. Det är nästan inte berört i vår tid. Men det är väldigt viktigt att veta hvorledes man ska färdas i Guds hus. Det hör du snart inte längre. För du kunde ju riskera att tråka någon på tärne. Av och till så blir jag lite... Jag är väldigt begeistrad för de unga. Många av dem är tänt i brand och de prisar Gud. Och är med i vart fall hemma i Kristiansand, är det det. Men det är någonting jag gärna skulle ha sett lite annorledes. Vi må inte glömma att det är något i detta tempel som heter andlig uppdragelse. Det hör också med i denna sammanhängen. Levande stenar som tillsammans utgör en levande andlig byggning.
Jag har aldrig byggt hus. De husen vi har bott i har vi köpt färdigt. Men jag har ju sett många bygg under uppbyggning. Och jag går utifrån att när du ska bygga ett hus så vill du gärna ha ett tomt som står i förhåll till önskene dina. Och den tomten som det åndeliga huset är byggt på, det är en utsiktstomt. Du ser långt in i det gamla testamentet. Och så kan du sny dig så ser du, halleluja, helt in i den himmelske världen. Tomta Guds menighet är byggd på. Det är en utsiktstomt. Jag har sagt det många gånger när kona och jag har varit ute och gått en tur och vi bygger nya hus överallt runt oss. Då säger jag, nej, det där huset där, det faller inte helt i smak hos mig. Det var en mursteinshau där och förskalingsbord där och något sand låg där och nej, det där huset där vill inte jag ha. Men så har de haft en vilsa av detta hus och vi har gått förbi en del månader senare så säger jag, där skulle vi ha bott, vet du. Vet du vad jag har kommit till? Jag har kommit till det. La oss sluta kritisera Guds hus till det är färdigt. Till det är färdigt. Då ska du få se. Det är där du ska bo. Det är där du ska vara. Och det är där du ska leva evigheten ut. Prise Gud. Visst det då i det hela att det är nog ute i förbindelse med evigheten. Det är det väl inte. För den kommer att vara i all evighet. Och när du har finnit tomta. Så är det väldigt viktigt med ett solid fundament. Du har en grundmur. Du känner historien. Om han som byggde på sand. Det gick inte helt bra. Men det gick gott med han som byggde på fjäll. Först så må du ha tomta. Och så må du ha grundmuren. Det är viktigt. Du må ha ett fundament att stå på som håller i stormen. Prise Gud. Och de stenene som ska vara med i denna andliga byggningen, de må bearbetas. Du kan inte bara ta en vilken som helst sten och så bara placera in. Nej, den må bearbetas. Och där vill här det skorta lite på övergivelsen för de flesta av oss. Vi må vara villiga till att överge oss i hans händer som vet hur den färdiga byggningen kommer till att vara. Så får han placera mig hur han vill. Om jag ska vara en stor stein eller liten stein, en synbar eller usynlig. Det betyder ingenting för mig. Bara jag får vara med i byggverket. Halleluja! Att jag får vara med i Guds hus och i Guds menighet. Det är viktigt. Jag går ju också utifrån att det är viktigt med en arkitekt. Och bygga ett hus utan arkitekt, det är inte helt enkelt.
Vi är inte fagmän på det, och i vart fall inte när det gäller det andliga huset. Men vi har en arkitekt. Prisa Gud. Och han har gett oss tegningen. Och han har många arbetare. Men visst var enkelt arbetare följer sin egen tegning, så tror jag det ville bli ett märkligt hus. En vär som är en arbetare i Guds rike må följa tegningen. Amen. Vi må följa tegningen. För visst inte snickaren följer tegningen, så passar inte muren in. Och så får man konflikter och vanskeligheter när man ska ha de små detaljerna på plats. Det är grejt nog att ha de stora metermålen på plats. Där är det väl stort sett grejt. Men det är de små målen, centimeterna må stämma. Det är viktigt det. För hvis du ska ha in ett vindu och du bara följer metermålet, så blir det vanskligt. Då blir det skevt. Då passar det inte. Du får det inte att stämma. Så är du en byggarbeider i Guds rike, så må du följa tegningen. Du vet när Noah byggde arken, så kunde inte bygga den arken som han själv önskade eller ville. Han måste följa tegningen. Gud är arkitekten. Vi har en arkitekt som har truckit centimetermålene också i detta andliga byggverke. Vi må ha de riktiga målen. Och så syns jag det är så flott att vi har en som följer med byggningens arbete undervejs. Du vet, Bibeln kallar själva grundfundamentet som man går ut fra för hovedhjørnestenen. Ikke sant? Noen steder står det hjørnestenen, andre steder står det hovedhjørnestenen. Jeg pleier å si Jesusstenen. Jeg synes liksom det er greit. Det er han som er selve hovedhjørnestenen, hvor hele byggverket bygges utifra. Men han er jo ikke bare hovedhjørnestenen. Han er toppsten også. Han er både alfa og omega. Han er begynnelsen, og han er enden. Og jeg satt i formiddag og tenkte, kjære Gud, jeg synes jeg så hvordan toppstenen allerede var på vei. Halleluja. Bygningen er snart ferdig. Halleluja. Toppstenen ska läggas på plats. Menigheten, eller om du vill, Jesus följer nöje med i byggningen av sin byggning. Ja, han har gjort sig till ett med den. Han har det. Han identifierar sig med menigheten. Det finner vi jo veldig klart. Når Paulus sier, hvem er du? Jo, jeg er han som du forfølger. Som jeg forfølger. Jeg forfølger jo de kristne. Ja, forfølger du de, så forfølger du meg.
Han identifiserte sig med de som Paulus var på jakt efter. Jag sa att vi måste följa tegningen. Jag tror inte det är nog att följa. Dere får unnskylde mig hvis jag skapar lite diskussion nu, men det tåler dere som gamla kristne. Han har inte sagt att vi ska bygga på traditionen. Har inte det? Nu säger inte jag något stygt om traditioner, de kan både vara goda och greje de. Men det är inte det vi må bygga på. Vi må bygga på det här. Vi må bygga på Guds ord. Det är det som när allt kommer till allt håller. När stormen och bölgen och skyllregnet kommer, så är det bara en grundvall som håller. Bygger vi på traditionens grundvall vill huset falla. Det är sandgrund. Vi må bygga på fjäll. Och Paulus advarer jo mot detta. Han säger att nu må det inte glömma, säger han, att efter att jag är borta, efter att jag är borta, kommer det någon ulver. Och de vill ödelägga, de vill mörda, de vill skada. Och där något av detta jag tror kommer till att bli sluppet lös i endetiden. Den farligaste klädstrakten djävulen har i sin garderobe, det är när han klär sig i fårekläder. Vad är Guds menighet? Paulus säger i 1 Tim 3:15, och det syns jag är så flott. Menigheten, säger han, det är sannhetens stötte och grundvall. Frise Gud, jag undrar mig på hvordan världen blir skene ut efter att menigheten är borta. Vi vet lite. Sannhetens stötte. Tänk att Guds menighet ska vara sannhetens stötte i denna världen. Paulus säger i 2 Thessalonikerbrev, det andra kapitlet, att det är någon som håller igen. Det är någon som håller igen. Har Guds menighet mistat ämnen till att hålla igen? Eller är vi eftergivna för att täckas omgivelserna? Jag tror Gud har två ögonstenar. Israel är Guds ögonsten. Men jag tror menigheten också är Guds ögonsten. Och du ska inte få mycket in på ögat för du känner att här är det något som inte stämmer. Vi må ha ett klart syn. Vi må bevara det andliga synet helt in till änden. Och nu skulle jag ju ha fortsatt och präk lite om när huset är färdigt. Så må vi ha något inbo i det. Jag får låta det ligga. Men du har ju inte bara 4 väggar i ett hus, vet du. Och det sån är det i Guds tempel heller. Det är möblerat. Amen. Hade vi haft vittnesbud nå, så kunde dere ha möblerat detta andliga templet utifrån det som står här.
Må Herren velsigne dere. La oss takke Gud for hans bygning i denne verden. Amen. Halleluja. Takk for lov.